ปไหนครับไปเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวเนาะเป็นไรลูกพอดีเดี๋ยวนี่จะไปตรงไหนตูดนะตูดนี่ป้าตูดตูดนี่กี่ตูดตูดอย่างนี拜拜呀拜拜的gör också mer än någonsin för att skydda djuren på plats i sina naturliga miljöer.
กล้าเล่นป่ะsamarbete genom belöningar är därför till stor hjälp i hantering. Och minskar behovet av störningar. Ja, så är det. För att girafferna ska må bra behöver man äta blad och benar. Det hänger genom att man öppnar med bladen så att girafferna får sträcka sig efter de goda bladen. นี่เป็นไรอันนี้ไม่เห็น
ไปเอาป่ะถือไปดิป่ะบายยังบายบายนู่นน่ะ